Via mina ytterligt hemliga och pålitliga källor har det kommit till min kännedom att ni är ute på jakt efter några försvunna skattepengar. Ja, det är helt sjukt att vi i världen varje år lägger $250 per person på vapen och soldater samtidigt som 500 000 människor lever på mindre än $1.25 per dag. Ja, men det är bra. Det ska vara så. Nej, men det är väl jättedåligt? Nej, men det är bra. Det är mycket bra för Sverige. Du måste förstå att Sverige är bara en bråkdel av det här. Vi har förvisso världens största försvarsmaterialexporter. Men om inte vi skulle exportera det så skulle någon annan göra detta. Och vi har därtill inlett ett mycket djupgående samarbete med världens största militärallians i försvarssyfte. Men problemet ligger inte hos oss. I vårt närområde upprustar Ryssland och vi ser dessutom att de kinesiska militära ambitionerna ständigt förhöjs. Visst kan vi dra ner på de militära utgifterna och försvarsmaterialexporten. Men först måste Ryssland göra det. Ni måste börja där. Jaha. Ja, tack då. Det är bara så lite så. Den där skorrande försvarsanalysen lät väldigt bekant. Var det den jag tror att det är? Kan tomtarna vara i riktig knipa? De har visat att de klarar av både gråtroll och förvrängare. Men hur ska de klara av det här förvrängande gråtrollet? Hans förmåga att hålla fast vid lögner och felaktiga slutsatser är mycket välutvecklad och nästan till omöjlig att övervinna. Överbevisad igen och igen pratar han fortfarande om de där ubåtarna för 30 år sedan.